Den här filmen handlar om karriärvägledning. Att utvecklas i ett yrke är en process som sträcker sig över hela livet och vägen till sakkunskap inom den egna branschen omfattar yrkeskunskaper, yrkesfärdigheter och värderingar inom yrket. Enligt lagen är syfte med yrkesinriktade examina och yrkesutbildning att förbättra och upprätthålla befolkningens yrkeskompetens, ge möjligheter att påvisa yrkeskompetens oberoende av hur den förvärvats, att utveckla arbets- och näringslivet och svara på dess kompetensbehov, att främja sysselsättningen, ge färdigheter för företagande och kontinuerligt upprätthållande av arbets- och funktionsförmågan samt att stödja livslångt lärande och yrkesutveckling. Målet för utbildningen är dessutom att stödja de studerandes utveckling till goda, harmoniska och bildade människor och samhällsmedlemmar samt att ge dem sådana kunskaper och färdigheter som de behöver med tanke på förutsättningarna för fortsatta studier, yrkesutveckling, fritidsintressen och en mångsidig personlighetsutveckling. Karriärplanering är en del av den personliga tillämpningen. Den ska göras upp med studerande och ingå i den personliga utvecklingsplanen för kunnande, PUK. Karriärplaneringen inleds i ansökningsskede till utbildningen och pågår ännu efter att examen är lagt. I PUKens karriärplanering ska bland annat följande framgå. Den studerandes mål, plan för att övergå till fortsatta studier, plan för att övergå till arbetslivet, plan för att avancera i karriären och plan för att fortsätta studierna om studierna avbrutits eller i samband med att den studerande får handledning på nytt. Ansökan till yrkesutbildning kan ske via gemensam ansökan eller kontinuerligt. I ansökningsskede, det vill säga före studierna inleds, ingår också handledning som bygger på samarbete mellan grundläggande utbildningen, gymnasierna, andra utbildningsanordnare, ungdomsverkstäderna, navigatorerna, TE-byråns service och annan vägledande service. Studiehandledarna och utbildningsanordnarnas personal är nyckelpersoner för vägledningen i ansökningsskede eftersom de svarar på frågor, arrangerar studiebesök, pryo om praon, öppet hustillfällen och svarar på frågor av personer i arbetslivet. De har aktuell information om examina och examenssystemet, den personliga tillämpningens möjligheter samt hur man bygger upp individuella studievägar. Målet är att erbjuda potentiella studerande möjlighet att bekanta sig med den utbildning och de utbildningsanordnare som hen är intresserad av. Vid besök och via olika digitala verktyg kan vi presentera utbildningen, sätt att erhålla kompetens, olika lärmiljöer och valmöjligheter så att studerande kan göra rätt val av examen och lärmiljö. Rätt val gör att studerande förbinder sig till utbildningen och avbrotten minskar. För att studerandes övergång till arbetslivet eller fortsatta studier ska ske så smidigt som möjligt ska karriärvägledningen ingå som en del av studierna redan från början. Att växa i yrket grundas i kännedomen om det egna kunnande och målen för framtiden utan att förglömma de möjligheter vi har för tillfället. Målet med karriärvägledningen är att stödja studerande i att forma bilden av sitt eget kunnande och sina förmågor. Förutom självkännedom behöver studerande vara medveten om olika alternativ, ramar och följder av valet. I handledningen till yrke har yrkesläraren, studiehandledaren och arbetslivet en central roll. Karriärvägledningen fortsätter när studierna inleds. Då är tyngdpunkten att kartlägga studerandes tidigare kunnande och att studerande bekanta sig med examen, studierna och förvärvande av det kunnande som saknas. Läraren håller en handledningsdiskussion med studerande under vilken den personliga utvecklingsplanen för kunnande görs upp.
I den planen beaktas studerandes livssituation, studiefärdigheter, tidigare förvärvat kunnande, förvärvande av det kunnande som saknas och till dessa hörande lärmiljöer och studiesätt. I diskussionen ingår att ingående bekanta sig med examen, de obligatoriska och valbara examensdelarna samt studerandes möjligheter till individuell studieväg, exempelvis genom att betona studier som stödet till fortsatta studier. Studerandes eget ansvar för sina studier betonas i den nya yrkesutbildningen. I inledningen av studierna är det också bra att kartlägga planerna för framtiden, vilka tankar och förväntningar studerande har om arbetsmöjligheter och möjliga fortsatta studier. När detta aktualiseras i ett tidigt skede av studierna möjliggör det planering och val av flexibla studievägar för studerande och att redan under studierna beakta vald karriär. Yrkeslärare och arbetsplatshandledare handleder studerande i det praktiska yrket i att bilda sig en yrkesidentitet och yrkeskultur. Det är bra att också bekanta sig med arbetsplatsens kultur eftersom den varierar mellan olika branscher. Det kan röra sig om anvisningar gällande arbetsavtal, sätt att jobba, arbetssäkerhet och arbetshälsa. Med handledningen säkerställer vi att studerande har grundfärdigheter och nyckelkompetenser så att de kan utveckla sitt kunnande vidare på arbetsplatsen. Lärarens och arbetsplatshandledarens uppgift är att ge respons på hur studerandes kunnande utvecklas och att reagera om studierna inte går enligt plan. Under studierna är tyngdpunkten i PUC-diskussionen att följa upp hur studierna framskrider, att sätta upp mål för utvecklingen av det egna yrkeskunnande samt att precisera karriärplanen. Det är viktigt att diskutera med studerande om olika lärmiljöer och möjligheterna med utbildning som ordnas på en arbetsplats. Studerande behöver välja examensdelar och arbetsplatser med omsorg så att det lämpar sig med tanke på den kommande karriärutvecklingen. Uppmana dem till att välja platser som utmanar dem och använda sig av sitt nätverk. Om studerande söker till fortsatt utbildning kan karriärvägledningen riktas in på att stödja studerande i deras val och i ansökan av studieplats. En studerande har rätt att få personlig och annan behövlig studiehandledning inom bland annat fortsatta studiemöjligheter inom den egna branschen eller andra branscher, var studerande hittar information om utbildningar och fortsatta studier, hur och när man söker till vidare studier, om urvalskriterier till vidare studier, valbarheten inom nuvarande studierna, val av kompetensområde och valbara examensdelar inom yrket, samt om kombistudier och studievägar, till exempelvis studieleden YRK till YH. Under studierna bekanta sig studerande med intressanta arbetsuppgifter och sysselsättningsmöjligheter. Via självvärderingen kan studerande göra planer för framtiden och utvärdera sina egna yrkesmässiga kunskaper och färdigheter i olika situationer. I studiernas slutskede ligger tyngdpunkten i karriärvägledningen på att söka till fortsatta studier eller övergång till arbetslivet. Det är viktigt att utveckla och stärka studerandes arbetslivskontakter, nätverk och färdigheter att söka arbete. Det kan röra sig om att göra en arbetsansökan och CV samt att förbereda hen för en arbetsintervju. Karriärvägledning för de studerande som är i jobb innebär att ta reda på motiven för studierna så att de får rätt handledning för att kunna se möjligheter och bredda sitt kunnande. För vissa studerande handlar det om att få behörighet att jobba vidare om arbetssituationen ändrar och för att ha färdigheter för livslångt lärande. Karriärvägledningen i studiernas slutskede ska riktas in på planering och stöd för en smidig övergång till arbetsliv eller fortsatta studier. I karriärvägledningen betonas PUC som en del av karriärplaneringen för att stärka studerandes färdigheter att söka jobb, stödja sysselsättningen samt att handleda till fortsatta studier och annan service. Samarbete med arbetsplatser, fackliga organisationer och arbetskraftsmyndigheter är viktigt. Efter erhållen examen riktas handledningen in på att säkra studerandes fortsatta yrkesmässiga utveckling, på att dela information om arbetsmarknaden och sysselsättningssituationen samt på olika sysselsättningsmöjligheter. Ibland går det inte som planerat. Då är det viktigt att tillsammans med studerande diskutera och dokumentera
Vilka är alternativen om studerande vill ha uppehåll eller avbryta utbildning, vad det innebär och var får studerande vidare handledning?